Jag heter Suldan Hassan. Jag är 25-åring elitlöpare från Göteborg. Jag tävlar allt från 5000 meter upp till 10000 meter. Jag springer på dagarna. Det är väl det jag gör. Du började springa ganska sent som 15-åring. Mm. Hur kom det sig? Det var som de flesta andra elitlöpare. Man var duktig i fotbollen men sprang mest utan teknik. Och så tyckte lärarna att jag skulle prova med löpning och det gjorde jag. Och sen insåg man att man var duktig på det. Så efter det så har jag bara fortsatt. Och berätta lite om din bakgrund innan dess. Jag föddes i den somaliska landsbygden som nomad. Kom till Sverige när jag var 11 år gammal, 2009. Till Alingsås, min hemstad Sverige skulle jag säga. Och du blev även synskadad vid 4 års ålder efter en olycka. Hur mycket har det påverkat dig som löpare? Jag skadade faktiskt mitt öga när jag var 4 års ålder. Vi var nomader så vi bodde på landsbygden där. Så jag lekte med en... vi hade boskap. Och så lekte jag med en av kamelerna. Tog en sån lätt pinne och slog på kamelen för att den skulle flytta på sig då. Och så hade jag oturen, så den här pinnen kom tillbaka rakt in i ögat då. Så jag ser ingenting med högra ögat alls. Så man kan väl säga att jag är en av de bästa löparna i världen som är på 5 km om man räknar dem halvblinda. Kanske den snabbaste faktiskt. Okay. Oh, wow. Berätta lite från när du var 15 då. När var det för meriter sen dess? Sen dess har jag sprungit först näst snabbast i Sverige, 5000 meter, 13-18. Nu har ju två andra löpare sprungit snabbare än mig, Andreas Almgren och Emil Danielsson. Men då var det den snabbaste i Sverige på över 40 år. Det var bara Anders Gärderud som sprang snabbare. Så det är väl min största merit än så länge, men jag känner att jag har långt kvar. Att min karriär har precis börjat, så att... Ja, vi får se hur det går. Ja, men vi ska höra lite mer om det sen tänkte jag. Men först ska vi köra ett träningspass här. Vad är det vi ska göra? Ja, idag ska vi hitta på något skoj. Det vill säga 3 gånger 10 minuter. Ett perfekt pass tycker jag. Att köra innan sitt lopp. Liksom. Om man ska köra 10 km i en halvmara. Så man kan även köra 4 gånger 10 minuter. Men jag tror det räcker. För oss idag 3 gånger 10 minuter. Ja, det låter bra. Vi sticker iväg då. Ja, det gör vi. Tre, två, ett. Ja, en bra start. Ja. Men Suldan, berätta lite. Kan du berätta lite mer om det här passet? Vad det vi gör då? Varför? Ja, det här passet brukar vi alltid köra i alla fall. Innan, kanske 10 dagar innan vårt lopp. Liksom, om man ska köra 10 km i halvmara. Och det är ett sätt liksom, att jobba lite längre tid. Vissa människor gillar att köra lite snabbare grejer på slutet. Men jag tycker så här, 10 dagar innan loppet, man vill gärna komma upp ändå hyfsad volym i det, i en hygglig fart. Så att, jag tror den är superbra. Och nu kör vi lite snabbare än tröskelfart just för att du tänkte att det här är inför ett lopp. Men generellt tröskelträning, hur mycket kör du det och vad tycker du om tröskelpass? Alltså vi kör ju tröskel ganska ofta, minst en gång i veckan. Och ibland till och med 2 trösklar på en dag. Så på morgonen kanske man kör 4-5 gånger 6 minuter och sen på eftermiddagen. Och tröskelträning är ju perfekt för att det är ett sätt att liksom bygga upp sin volym utan att gå över gränsen. Så en sån dag när vi kör dubbeltröskel så kan vi komma upp mot 28-30 kilometer och kanske 15-20 kilometer av dem där är i tröskelfart. Så håller man rätt tröskelnivå så kan man springa många fler kilometer, men utan att göra sig helt slut.
Välkomna tillbaka till Sverige springer. Jag och Suldan har precis tränat klart och begett oss till Stockholms stadion. För här Suldan har ju en hel del fina minnen. Ja, men det har jag verkligen. Jag sprang första gången som jag sprang med svenska landslagskläderna i Sverige skulle jag säga. Så var det faktiskt här 2015, ungdomsfinkampen. Och jag vann det loppet, det var första gången som jag sprang finkampen då. Så det är starka minnen, men jag sprang också här. Mitt första tidsmästerskap på bana och vann här 2020 på 28.31. Så ja, Stockholms stadion, det är en klassisk mark måste jag säga. Kommer du ihåg vad känslan var när du satte på den svenska landslagströjan för första gången? Och vad har det betytt för dig? Ja, det betyder jättemycket. Liksom, jag kom till Sverige 2009. Då skulle jag aldrig tro att jag skulle representera det svenska landslaget någon gång. Så från den resan till att ta på sig och liksom representera Sverige både i Sverige men också utomlands, det betyder jättemycket. Och sen att representera Sverige i Sverige och ha svenska fansen på läktaren, det betyder ju lite extra mycket såklart. Ja, vad säger du? Ska vi sätta oss lite på läktaren och snacka? Ja, men gärna. Ja, men nu representerar du Sverige i löpning och sådär, men du är ju fortfarande väldigt engagerad i ditt hemland Somalia. Kan du inte berätta lite vad du gjort för att bidra till löpningen i Somalia? Jo, 2020 så var jag borta från Somalia då i 11 år. Och då tänkte jag besöka släkten där nere. Sen tänkte jag att det kanske bara får gå tillbaka med någonting. Så tänkte jag att löpning kanske är det som man kan mest liksom. Och då bestämde jag mig för att arrangera ett lopp där. Ett 5 km lopp på Jespering 5000 meter. Och det blev väldigt lyckat. Det var många som sprang och jag hade prispengar och tjejer och killar. Det var mitt i stan i Hargeisa som var 1,2 miljoner invånare. Så det var väldigt lyckat. Och sen gjorde jag fler saker där nere som att hjälpa två skolor med att lära sig om digitala verktyg. Och vi samlade lite datorer från Sverige och gav det till dem så de kunde lära sig mer om digitala verktyg helt enkelt. Varför känner du att du vill bidra till Somalia och vad har du med på gång där? Nej, av den enkla anledningen att jag har somalisk påbrå. Jag hade turen att komma till Sverige. Jag hade turen att hitta löpningen som jag älskar än idag. Och när jag gick tillbaka till Somalia och såg att det fanns ingen föreningsliv att tala om. Även om de flesta löparna faktiskt, som Mo Farah som vann dubbla OS-guld och jag själv och Musse och fler till. Har ju sin ursprung därifrån. Men sporten där nere är väldigt underutvecklat. Och det är ju ungdomar som jag tänkte att ge dem chanser. Och det var inte bara det här loppet som vi arrangerade utan vi ska faktiskt även bygga ett träningscenter där nere nu. Vi fick marken från myndigheten där nere. Och nu ska vi bygga en friluftsbana och boende för så att ungdomar kan samlas där och träna och kanske vi kan få fram några OS-medaljer på sikt så att om jag kan hjälpa någon annan att få möjligheten att förverka sin dröm, det skulle betyda jättemycket för mig. Vad är du själv för mål med din satsning just nu? Mina mål är att komma under 13 minuter 5000 meter. Det har jag alltid tänkt på. Var med de här stora mästerskapen och göra det bra ifrån mig. Förra året hade jag oturen att få post-covid, vilket förstörde hela min säsong. Jag la ner min säsong redan vid juli månad. I år har det varit mer att komma tillbaks liksom år och just nu känns det jättebra. Formen är verkligen uppåtgående. Det är OS nästa år där vi vill vara med i Paris. Så att jag vill uppnå min fulla potential. Jag vet inte hur bra det kommer bli med fulla potential när jag uppnår det, men det vill jag i alla fall göra. Ja, stort lycka till Suldan, det har varit jättekul att träffa dig idag. Tack snälla.